Filmar du? Mm. Okej. Hej allihopa! Jag ska göra en snabb outfit of the day video. För jag blev lite stylad av värmen idag. För hon tyckte att det var varmt ute och så ska man vara vårig och sådär. Så i alla fall, vi kör. En svart kavaj, vanlig svart kavaj. Så jag hittade i mammas garderob. Jag har ingen aning om vart den är ifrån. Och sen ett H&M-linne. Så leopardfärgat H&M-linne för 99 spänn som jag köpte förra året. Vanliga sandfärgade shorts från H&M också, 99 spänn. Vanliga strumpbyxor och champagnefärgade Converse. Och sen, ska vi se här, smycken, lite close-up. Ett svart armband med lite guldiga detaljer från, jag vet inte vart det är ifrån, min mamma köpte det. Och sen har vi mina svarta pärlörhängen. Och sen håret är uppsatt i en konstig bulle. Och sen lite slarvigt. Så det var allt för idag. Och sen ha det mjukt.